följa solfräsarna. Vad säger du? Men är det det? Låt dem komma ner. Låt dem komma ner om de vill. Så. Nu sen. Hur går det? Fortfarande med bandet. Och Astrid, där är hon kullsyskon med Folke. Eller med... Nej, Ragnar. Ragnar, okej. Okay. Det ska ni inte fråga mig om. Nej, det har vi redan förstått det nu. Så vi försöker lösa det på egen hand. Det kommer aldrig få en. Oj, hur många vart det? 2, 3, 6 stycken. Ja, 2 till dem, det var 3. 2 till. 3 till. Jag blir så förvirrad. Det var med mamma Tora. Åh, oh, gud. Men mamma kommer. Mamma kommer. Det har varit för mycket av dem där. Det har varit för många. Jag ville sätta med hundgården en stund. Mycket nu. Marie. Vem är det här då? Folke. Det är Folke. Kommer nu. Kanske blir det en sån där Pride-färg alltså. Alltså regnbågsfärg alltså. Hejsa! Hejsa! Hej! Vad är det så riktigt? Ja, vad enorm man blir. Det är snöande och... Den här är inte den här personen som åkte dit på en skit. Det är så lättsamt. Nej, hon gillar att bli, när hon tycker det är väldigt skönt att göra så där. Ja. Det är släktträff. Jo, det var. Stjärnan Dunder och alla möjliga här. Och nu kommer... Ja, det kommer jag då. Har du samma grej då? Eller är det 9? 1, 2, 3, 4. Ska man ha gräsmattan med hela gården som bakgrund kanske, eller? Sitta fint, så ska jag springa och flamsa lite framför så att de sitter åt samma håll. Ja, men det är bäst att flamsa bäst du vill. Ja, hallå, kom här! Hej! Hej alla lövningarna! Ska vi inte fota lite mer nu när jag ändå har kommit igång? Har du satt mig i punkten? Oj, det plingar allihopa! Oj. Ragnar! Oj, vad stämde! Där kommer jag ändå! Kom med dem. Ska vi då, Kajsa?
Du är det kommer att räkna. Och jag får det. Vad kul att du kunde komma, Ragnar.